att det här blir mer en så här, tycker ni det här verkar vettigt session. I höstas så började jag och Mattias Östmar prata lite grann om varför är det svårt på många företag att vidareutveckla sociala medier? Varför gör man inte kanske saker som verkar väldigt vettiga? För er som var på min startup-session igår så nämnde jag det här om att man kan se ibland i vissa branscher att ja, men det vettiga, det logiska, för även min mamma som snart är 80 år så går hon att göra A, fast istället så fortsätter företagen bara på precis samma spår som de redan gör, fast det är rätt uppenbart för alla att ja, men det kommer en förändring, men ändå förändras man inte. Varför händer inte det? Vad beror det på? Så vi bara hittar en massa frågor nu, och det är ju sådär att lite grann att just nu så lever vi i en disruptiv tid. Det händer massor med olika saker. Vi har hela nätutvecklingen. Vi har en massa miljöfrågor som börjar bli mer och mer akuta. Vad som kommer hända med världen. Vi har demokratifrågor. Vi har en hel massa frågor. Och vi har teknikförändringar som ändrar väldigt mycket. Så att just nu är vi i en brytningstid. Och hur påverkar det oss, påverkar det företagen och framförallt vad företag och organisationer måste göra i nästa steg. Så vi börjar fundera på det här och jag ska presentera, ni har väl lärt känna mig lite grann under helgen här. Men Mattias Östmar, en kille jag har känt sedan 3-4 år tillbaka, träffades genom sociala medier och lärt sig att han stod på scen, jag tyckte han gjorde spännande saker. Han har jobbat jättemycket med textanalys och psykografi, vilket är egentligen, han kan utifrån bloggresultat i princip säga vad tänker folk på. Så att Mattias är väldigt akademisk, han är väldigt mycket, har gjort otroligt mycket research in i psykologi, beteendevetenskap, i hur folk funkar och så vidare. Jag står på andra sidan. Jag har ju varit vd i väl 4 bolag, jag har suttit i ett antal styrelser. Jag är superpraktiker. Så vi har någonstans gjort en sån här galaxkollision mellan oss. För att det vi båda tycker är att så fort vi börjar titta på modeller, att hur ska vi utveckla vår organisation eller något sånt där, så blir de här jätteteorierna. Det blir otroligt svårt för oss som kanske jobbar med ledningsfrågor eller med organisationsfrågor och sånt där och få någon form av grepp. Det blir jätteundersökningar, det blir stort och tungt och svårt, och även stort och tungt och svårt för medarbetarna att ta till sig. Så vi börjar fundera på, kan vi på något sätt hitta ett sätt där vi kanske inte får fram en total sanning, men nu kan vi börja kunna se var befinner sig vår organisation i olika frågor. Och vad behöver vi göra för, alltså vilket håll behöver vi gå för att ta oss vidare? Vad behöver vi göra? Vad behöver vi stärka upp? Och det vi såg lite grann så var det att, om vi ska ta det som många här är intresserade av, till exempel nätutveckling, kom in till sen. Nätutveckling och sociala medier och så vidare. Så börjar vi se väldigt tydligt att har man inte en organisation som är utvecklingsmässigt i balans, det vill säga man har en hyfsat jämn fördelning, då kommer man inte kunna göra de sakerna där. Då kommer man inte behöva kunna göra de sakerna som man kanske behöver för att komma igenom. Det klassiska, det är ju så här att ni kommunikatörer och webbutvecklare, ni är bara så här, nätet, vi måste bli digitala, vi måste göra si och så, och sen kommer IT-avdelningen och säger och sen kommer ledningen och säger, vet ni hur mycket arbetstid Facebook kostar? Det vill säga, man har ingen balans i organisationen, man har inte en attitydförändring, och ska man då nå dit ni vill, då behöver hela organisationen gå i den riktningen. Och det här kan man då se på ett antal olika håll, så vi har gjort ett försök till en modell som man kan utveckla på olika sätt, som jag tänkte presentera. Så avbryt, fråga och så vidare. Och den här baseras då på en jävla massa forskning. Och jag tänker inte dra allting här.
Men Ken Wilber är en forskare som har tagit fram en AQAL-modell som helt enkelt står för All Quadrants, All Levels. Och man har jobbat mycket som är baserad i sin tur på Graves som har gjort väldigt mycket psykologiforskning och spiral dynamics och lite andra såhär nifty buzzwords. Men kort och gott så handlar det egentligen om att vi har en fyrfälts analysmodell med fyra rätt tydliga fält. Här uppe så pratar vi om jaget. Vad händer inuti mig eller inuti organisationen? Finns det i medvetandet? Och den forskningen är byggt mycket på Freud, ni vet, penis av under och lite annat sånt där. Men vad händer inuti mig? Och sen så har vi vetet. Vad händer utanför mig? Vad gör vi beteendemässigt? Och egentligen det vi ska komma ihåg här, ni kan strunta i de här undren, men de två övre ska ni komma ihåg. Jag och inuti, det och utanför individen. Sen kommer vi ner till oss som grupp. Och då pratar vi om vi. Vad händer inuti vårat kollektiv här på Webcast? Och det handlar väldigt mycket om kultur. Britt pratade mycket om det igår till exempel. Vad händer i vår nätkultur? Är vi en liten bubbla här? Och sen så har vi då vi utanför kollektivet. Vad händer utanför det sociala? Och nu tänker ni så här, jag orkar inte lyssna på det här mer. Men det blir enklare. Vi har kokat ner det här sen till någonting, de här mycket teorierna. Jag ville bara visa bakgrunden där. Till hur funkar det här då? Har du inte pekpinne? Jag älskar pekpinnar. Egentligen tror jag har missat min kål. Jag skulle bli en sån här aggressiv lärarinna på 40-talet som går och... Jo! Men när man bara tar den här fyrfältaren som är... För mig som är praktiker så blir det rätt mycket för buzzwords och så. Men då får man fram rätt intressanta saker. Det vill säga att vi börjar jobba med fem stycken företagsnivåer. Och först har vi den opportuna nivån. Hur många här är ensamföretagare eller småföretagare? Ja, en hel del. Ni kan säga förmodligen tillhör alla den opportuna nivån. Vi har ett lite... Oj, det hängde inte med. Det var ett saker som inte har hängt med här. Där, förlåt. Nu går vi till den här. Jag hade missat om de hade fallit bort de här. När det gäller vision och ledarskap så är ni som småföretagare förmodligen rätt otydliga i er vision och ledarskap. Vi har inte riktigt den här superklara riktningen var ni är på väg. Och ledarskapet finns inte riktigt där för ni förmodligen jobbar själva, eller hur? När det gäller produkt och processer så jobbar ni lite ad hoc. Man gör det som behövs just nu. Man anpassar sig till vad kunderna tycker, vad kunderna behöver. Det är väldigt mycket. Ja, men jag kanske inte borde göra det här, men det ger pengar ändå. När vi tittar på kultur och varumärke så är vi rätt osammanhängande. Och det hänger ju ihop med att vi har inte ett tydligt produkt och ett tydligt erbjudande. Utan vi gör lite det kunderna vill ha just nu. Och sen när det gäller relationer och kompetens så jobbar vi ofta suboptimerat. Det vill säga om jag är... jag kanske sitter och sorterar kvitton. Eller jag sitter och gör saker jag egentligen för mig, utifrån min kompetens inte borde göra. För det borde någon som är billigare i drift och har mindre kompetens att göra. Men jag gör det för jag är den enda som finns tillgänglig. Ni känner igen det här, va? Eller hur? Så det är den opportunistiska nivån. Fördelen med att vara opportunist är just att man är opportunist. Man kan fånga saker i flykten. Man kan få till det väldigt mycket. Men som sagt, det kan bli rätt rörigt. Och när vi börjar få anställda, då kan verkligen den här otydligheten, det osammanhängande, det suboptimerade och att allting görs ad hoc bli fullständigt förödande. För de här stackars anställda så finns det liksom ingen riktning. Allting bara händer lite hipp som happ och så vidare. Låter det vettigt? Ja. Bra. Sen då,
när vi ska bli lite större, när vi ska växa, vad händer då? Jo, men då blir vi standardiserade. Då börjar vi få så här policies på plats, och vi börjar få rutiner på plats, och vi börjar få regler och personalhandbok och så vidare på plats. Här har vi en rätt auktoritär ledarskapsstil. Chefen bestämmer och sätter ledningen. Vi standardiserar ju, så vi har ju definierade produkter och processer. Vi har tydliga processer i företaget, så här gör vi. Vi vet vad vi ska göra. När det gäller kultur och varumärke, då är vi rätt stabila. Vi har en tydlig varumärkesbild. Vi är inte särskilt flexibla kanske. Och sen när det gäller relationer och kompetens, så är vi rätt standardiserade. Skickar vi ut någon kommunikation, så skickar vi ut en sak till allihopa, oavsett målgrupp. Känner ni igen det här också? Det här låter för mig väldigt mycket statligt verk, nidbilden av statligt verk. Och det är också risken med den här nivån. Men alla företag behöver komma upp på den här nivån, för vi behöver policies, vi behöver processer. Vi behöver få den här stabiliteten. Men risken, det är ju att vi blir auktoritära, att vi blir den här, så här gör vi inte på det här företaget. Våra regler säger att. Och egentligen oavsett, vi har inte tittat tydlig målbild vad vi vill någonstans. Utan vi blir väldigt, det är kanske chefen som, den här auktoritära chefen som börjar bestämma, så här gör vi inte på företaget, eller sätter reglerna. Oavsett om det kanske vore bättre, vi skulle tjäna mer pengar, eller folk skulle bli gladare, eller skulle ha ett bättre jobb, eller ha nöjdare kunder. Det spelar inte riktigt roll. Reglerna kan bli viktigare. Det är ju en ganska mellanoptimistisk standardiserad, det är ganska stort gap. Behöver inte vara. Eller jag känner till organisationer som är då typ 10 anställda. Mm. Som inte alls är det här det du kallar standardiserat, utan de har en helt annan approach till ledarskap. Mm. Finns det tänkbara mellansteg eller mellanoptimistiska? Vi har fler utvecklingssteg ovanpå, det är nog snarast det du tänker på. Du menar att de ska ha passerat den där lilla hoppet? Alla går förbi det förr eller senare. Och på det positiva sättet, när man går förbi det snabbt, då är det bara så här, men schysst, vi har policies, vi har börjat definiera vad våra produkter och vad vi säljer, vi vet vilka kunder vi har, vi börjar formulera ett varumärke och så vidare saker. Så vi får de här viktiga byggstenarna på plats. Få jätte vad jobbig. Det är därför vi är här. Är längre ut desto större företag? Nej. Det här handlar om utveckling. Vad visar moralen? Utvecklingssteg. Ja. Så det har ingenting med storlek att göra. Absolut ingenting med storlek att göra. Det är också lite grann, vi har försökt hitta ett sätt att kunna visa det här utan att gå över till 3D och hologram, så att det har lite med det att göra också. Nästa steg, det optimerade. Nu börjar vi mäta saker, nu börjar vi verkligen mäta alla typer av siffror. Och jag skulle säga det att nästan alla större företag är här. Man har liksom, man mäter väldigt mycket olika mätpunkter. Det kan vara i sin produktion, det kan vara i performance hos de anställda, det kan vara att man mäter kundlönsamhet, massor med olika typer av mätpunkter. Och vad hittar vi då? Vision och ledarskap är väldigt resultatinriktat. Vi tänker kvartalsrapporter, allting ska mätas. Tittar vi på varumärke och kultur, så är vi väldigt rationella. Vi skapar tydliga skäl. Hur vi har en kultur internt, vad vår varumärke står för. Och även om man tänker på så här lite konsumentvarumärken, där vi vill skapa en livsstil och så vidare, så finns det fortfarande väldigt tydliga rationella sätt varför folk ska reagera som de ska, vi vill att de ska göra, och varför de ska köpa våra produkter. När det gäller produkter och processer, så är vi väldigt målinriktade. Hela tiden målet rakt fram. Och när det gäller relationer och kompetens, så börjar vi bli specialiserade. Vi har tydliga målgrupper, vi målgruppsdefinierar och så vidare.
Och här kan vi tjäna jättemycket pengar. Vi kan vara små. Förmodligen är det dina kompisar du tänker på här. Att vi har gått upp för det här grundstegen bara för att ha ordning och reda. Och vi börjar mäta allting. Och här tjänar vi pengar. Vi har stora företag. Alla stora företag nästan är här idag. Men vad är nackdelen? Jo, vi mäter sönder oss. Vi skruvar och vi skruvar och vi skruvar. Och här kommer de här som Clayton Christensen skriver om i Innovators Dilemma. Att för att göra någonting nytt så börjar vi se så här att ja, men det börjar komma, vad ska vi ta? Molntjänster kan vi ta. Ja, men vi har kört på vårat steg här. Om vi ska gå över och byta från någonting nytt så måste vi ha en stor marknadsdel. Vi måste tjäna minst 100 miljoner på det här nya, annars är det inte värt för oss att byta. Alltså hänger vi kvar i det gamla tänket, för vi kan inte skruva tillräckligt mycket på det nya. När vi väl upptäcker, shit, nu börjar jag förlora pengar på det här, då är det oftast för sent att komma ikapp. Och det här kan man se på ett antal olika industrier. Vi kan se det på Polaroid och Kodak som har gått i konkurs nu, för de gjorde inte det här steget och verkligen satsade på till exempel digital fotografi tillräckligt fort. Vi kan se det på många såna här som har tillverkat olika sorters diskar till datorer och så vidare. Man har inte varit tillräckligt snabb att kliva över och byta teknik, därför man har tyckt att den nya marknaden har varit alldeles för liten. Det vill säga, man kan inte göra det här disruptiva hoppet till nästa nivå. Är det Spiral Dynamics? Ni är överlagrat på en app och det ser ut som ja. Samma. Yes, yes. Och ni har valt att inte använda deras färger. Nej, nu har vi bara mest valt de som var enkla att jobba med. En kort fråga till dig. Ser ni det här som att för att nå nästa nivå så måste man uppfylla alla kvadranterna? Ja, jag kommer alldeles strax del till nästa nivå. Och när vi då går in på nästa nivå, för nu ska jag säga att nästan alla organisationer vi jobbar med, förutom ni som är frilansare, men åtminstone era kunder, de flesta ligger någonstans på optimerade nivån. Och det vi ser idag, det är ju att vi börjar komma på en nätverksbaserad nivån. Vi måste börja jobba, vi har pratat om det hela helgen, att vi ska samarbeta och vi ska jobba med crowdsourcing, vi ska jobba i molnet, vi ska jobba tillsammans. Jag pratade om ekosystem igår när det gäller startups. Så snarare än att göra allting själv så ska vi skapa möjligheter att jacka in i andra företag genom API:er på olika sätt. Och vad hittar vi då? Vad är de ledorden vi pratar om? Jo, vision och ledarskap. De är inte auktoritära eller resultatinriktande utan möjliggörande. För plötsligt så har vi en otrolig massa duktiga människor med oss. Vi ska inte leda dem utan vi ska skapa möjligheterna som ledare och ha visioner som skapar möjligheterna för att de ska göra sitt absolut bästa. Då får vi folk att trivas. Inte genom att säga att du måste uppfölja din budget för den här månaden utan snart skapa möjligheter att blomma. Tittar vi på kulturen då så går vi inte från stabilt, vi har inte rationell kultur, utan vi skapar mening. Vi skapar vad är det som får mig som medarbetare att vilja jobba i det här företaget eller den här organisationen, därför jag känner att det är meningsfullt. Samma sätt har vi ett varumärke som gör att det känns meningsfullt för mig att jobba, alltså att köpa det här företagsprodukter jämfört med ett annat företagsprodukter som gör ungefär samma sak. Och här är också så när det gäller varumärke och även produkter att vi har kommit upp på en hygiennivå där alla produkter är ungefär lika bra kvalitetsmässigt och går inte sönder mer än någon annan, utan vi måste hitta andra sätt att locka kunderna. När det gäller produkter och processer så är det precis samarbetsbaserade. Vi jobbar med andra företag, vi jackar in andra företags API:er. Vi kan titta på många företag idag som lägger ut, Apple lägger ut sin tillverkning på Foxconn och så vidare. Medan Ericsson till stor del äger sina fabriker. Så att vi börjar jobba på helt olika sätt. Och relationer och kompetens, relationerna med våra kunder blir kontinuerliga. Och det är ju någonstans hela nyckeln i sociala medier. Vi har hela tiden en kontinuerlig kontakt med kunderna. Med intresse eller intressenter och så vidare. Och nu till din fråga. Twitter, säger jag bara.
Vad har Twitter gjort? Jo, de har gått härifrån till hit och hoppat över ett antal steg. Vad händer då? Kuggfråga. Tjänar inga pengar. Just det, man har ingen affärsmodell. För att man har inte egentligen, man har inte tagit tiden att optimera. Man har inte varit inne på det resultatinriktade. Så vad som händer det är att en startup, vilket egentligen de enda är ett nytt företag, kan oerhört snabbt gå igenom de här stadierna. Därför att man har inte den här stora tunga organisationen att dra med sig, utan man kan snabbt dra sig igenom de här stegen. Men vad som händer när du hoppar över ett steg, när du glömmer att vara resultatinriktad, målinriktad, så är det just det att du har ingen affärsmodell. Du har inget sätt att tjäna pengar. Sen så har vi den högsta nivån hittills. Vi kan säkert om 100 år lägga på några till. Men nu, för det vi kan se just nu, som är lite så här fortfarande på science fiction-planen, som inte riktigt till 100 har nailat än, men vi tror att vi har nailat, så kallar vi det för proaktivt närvarande. Någon som har somnat det? Nej, bra. Och vad betyder det? Vi kan börja se såna här små detaljer. Jag berättade om ett case för någon här som jag kan dra för flera. Target, för inte så länge sedan. En pappa kommer in. Target är en amerikansk varuhus. Lite ungefär som, vad ska jag säga, Coop, stor Coop, så här, mycket olika prylar. Pappa kommer in och skäller ut kundsupporten och säger: hur kan ni locka ner min 16-åriga dotter i fördärvet och börja skicka bebis, alltså reklam för babyprodukter till henne? Är det så att ni vill att hon ska liksom gå ut och ha sex? Och de bara: förlåt så hemskt mycket, det måste ha skett ett misstag och så vidare. En vecka senare så ringer de upp honom och ska fortsätta att be om misstag och försöka gottgöra. Och då säger han så här att: är det jag som ska be om misstag, om ursäkt? Min dotter var gravid. Hur visste de då det? Och det är inga såna här magiska sociala medier eller övervakning. Eller ja, viss övervakning. Kundkortet säger vad hon har köpt. De har kommit fram till att gravida kvinnor köper vissa saker. De köper blåa saker. De köper vissa typer av kosttillskott. Det finns några såna här liksom produkter som de köper, som de kan se. De vet med 70% säkerhet att köper de här produkterna så är det förmodligen med barn. Oavsett om du vet om det själv eller inte. Och först så gjorde de då så att de började skicka ut direkt så här vi ser att du är med barn, vi skickar så här rabattkuponger på barnprodukter. Och folk tyckte det där var så obehagligt naturligtvis. Så att de börjar blanda upp det med sånt där som de vet att folk inte kommer köpa, lite reklam för hundmat och trädgårdsmöbler och lite annat sånt där, för att det ska bli lika uppenbart. Och det är typiskt så här, det vill säga vi skapar det proaktiva. Så när det gäller vision och ledarskap så är vi hela tiden proaktiva. Och det här bygger på att vi har så mycket realtidsdata, vi har så mycket information där vi har system som kan verkligen förutsäga. När jag får erbjudanden som kund, just som taget gör, innan jag ens vet att jag behöver det. När vi tittar på varumärke och kultur så pratar vi om immersion. Vi är helt uppslukade av det här varumärket. Jag tycker Apples varumärke börjar bli lite sådär. Ja, men varför ska jag köpa någonting annat? Vi tänker oss inte ens vi ska köpa någonting annat. Det börjar bli den så närvarande att vi simmar i det någonstans. Tittar vi på produkt och processer så blir processerna framförallt allt mer intuitiva. Produkterna, att använda dem, designen blir allt mer intuitiv. Vi behöver inte hålla på och läsa några massa handböcker eller sådana saker. Och när det är relation och kompetens så är vi hela tiden förutsägande. Och idag kan vi se väldigt många såna här delar. Vi börjar få mer och mer cybernetik. Vi börjar få informationssystem som kan hantera den här realtidsdatan. Hur många här har hört talas om Twitter Hedge Fund? Inte så många. Okay. University of Indiana gjorde en test om det var så att om börsen gick upp
så gick humöret på Twitter upp. Och motsvarande gick börsen ner, så gick humöret på Twitter ner. Så är inte fallet. Däremot, om humöret på den globala Twitter-populationen går upp, så går börsen upp. Är folk deprimerade på Twitter, så går börsen ner. De tjänar jättemycket pengar på den här hedgefonden. De sitter på Twitters firehose, gör sentimentanalys på. Är folk glada? Är folk ledsna? Och så handlar de därefter. Och de kan se, det kommer ungefär 2-3 dagar senare. Slår igenom på börsen. Den typen av förutsägbarhet kommer vi se här uppe. Jag ska ta, när vi går till, sen varje av de här kvadranterna så kan vi använda samma metod och bryta ner ytterligare. Vi kan hålla på egentligen bryta ner hur lång tid som helst. Så här har vi vision och ledarskap. Då kan vi använda samma modell att titta på det inre, jaget. Vad är det när det gäller vision och ledarskap? Det är ju ledarstilen, det är ju vd. Hur hanterar ledarna, mellancheferna, hur är de? Vad är då det som handlar om jaget då och organisationen lite mer påtagligt? Ja, men då börjar vi prata om konkreta visioner och missioner. Vart ska vi nå någonstans med vår organisation? Bör vi titta på vi? Vad är vi internt? Ja, men då börjar vi titta på så här, gruppmotivering. Vad är det för någonting vi ska genomföra egentligen? Och börjar vi titta på den då lite mer externa gruppupplevelsen, så är det ju, vad säger det här om hur vi de anställda upplever och jobbar på vårt arbete till exempel. Så den här modellen gör att vi kan liksom analysera ner steg för steg för steg. Nu kanske ni blir lite kvalförvirrade här. Men vad vi vill göra med den här modellen så är lite grann att ni som sitter på företag, ni kan börja känna så här, men vad finns vi inom de olika områdena? Varför når vi inte dit vi vill? Och det är tanken att vi ska kunna börja se så här, men vart befinner sig vår organisation i de här olika delarna? Och vi kan börja splittra mer och mer och mer på mindre delar. Men fortfarande väldigt tydligt, rätt konkret. Det ska inte vara svårare än för en vanlig anställd att säga så här, ja det stämmer, nej det stämmer inte. För problemet med många analysmodeller idag är att det blir väldigt, väldigt svårt för också för de anställda på golvet att säga ja eller nej. Och när jag kört den här på en del workshops så har man sett att ja, men det stämmer. Det är nog så att vår kultur kanske är rätt auktoritär och stabil. Men däremot så vill vi ju upp på att vi ska ha ett möjliggörande ledarskap. Och då är vi inte alls överhuvudtaget på samma nivå i organisationen. Då kan vi långsamt gå framåt och börja analysera bit för bit. Vart är vi i de olika delarna? Vart vill vi på väg någonstans? För att få hela kulturen, processen och så vidare upp på samma nivå. Så att vi kan ta företaget vidare. Verkar det vettigt? Så vår ambition lite grann med det här är att vi ska börja titta på företag och kunna göra lite så här webbenkäter nästan. Vad tycker, genom smarta frågor, vad tycker du ert företag är någonstans? Och sen får vi utifrån de väldigt enkla frågorna som vem som helst som står på golvet kan säga ja eller nej på. Så får vi ut liksom ett svar som visar var någonstans får det här. Och Mattias har nu kört det här på två olika företag. Två olika organisationer ska jag säga. En statlig organisation. Där de såg att deras stora problem var att de ville bli nätverksbaserade. Men nästan hela verksamheten var på standardiserad nivå. Och det säger sig självt att då måste man gå på jobbar en hel del på andra steg. Och genom att bryta ner den här modellen
bit för bit, byta ner varje kvadrant ytterligare på samma sätt. Det är väldigt enkelt. Vi byter ner på samma sätt hela tiden. Så kan vi se liksom, vad är luckorna, vad är det vi behöver, de delar vi behöver höja för att stötta de delar som har kommit längst fram. Höjer vi inte de delarna, och det här handlar mest, skulle jag vilja säga, om människors inställning, attityd, kultur och så vidare. För det sitter i huvudet. Det är inga organisationer som har egentligen något jätteproblem med någonting annat än vad som sitter i huvudet på folk. För organisationer är ju sammanslutningar av människor. Det sitter i huvudet på oss. Sen kan det då finnas finansiella skäl, eller det kan finnas vissa praktiska skäl. Men det till de går att övervinna. Så det mesta som stoppar företag från att utvecklas sitter i huvudet på folk. Och då såg de väldigt tydligt att ja, men man var på en standardiserad nivå. Det var en rätt auktoritär ledarstil. Folk hade väldigt mycket, så gör vi inte här på den här arbetsplatsen. Den inställningen. Och sen var en liten glad grupp som sa, ja, vi ska jobba med sociala medier, vi ska jobba med API-er, vi ska liksom hej och hå. Och de andra sa, men det kan vi ju inte, så gör vi inte på den här arbetsplatsen. Det vill säga att man har ett jättestort kulturarbete, och det får man rätt snabbt tydligt fram på det här. Man kan säkert få fram det på massor med andra olika sätt, men vi har försökt att göra det lätt och begripligt att förstå. Sen testade Mattias med ett annat bolag, ett typiskt ungt konsultbolag, som också naturligtvis ville bli nätverksbaserade. Och där såg man att, jo då, det var vissa delar som var skitduktiga av företaget som var här. Men nästan allting låg på det opportunistiska nivå. Man hade inga regler och policies och så vidare. Man hade inte heller en målinriktad och resultatinriktad vision och ledarskap och processer. Man är jätteduktig på att få in nykunder, men ingen mäter egentligen vad är varje kund värd. Är det värt att jobba med de här kunderna överhuvudtaget? Så att jag ville bara presentera det här och hoppas att ni kan komma med lite frågor. PO började starkt där. Du? Jag har en reflektion här. Två faktiskt. Den första, lite underhållande kanske, är att det där påminner väldigt mycket om hur det är när man försöker utvecklas som tangodansare. Okej, okay. Det har jag inte gjort. Jag är mer så här... Och det är rätt intressant därför att det finns faktiskt ganska mycket av det proaktivt närvarande hos de som är riktigt duktiga. Mm. Och så kan man liksom observera allt det här. Så jag kan säga så här, utifrån mitt tangoperspektiv så är det väldigt trovärdigt även den sista cirkeln. Mm. Då. Och den andra grejen som jag tänkte var, har ni tänkt på att de som har en stark social ställning, det kanske är ett sätt att då hamnar man långt ut. Och, alltså i ett sammanhang så uppfattar man väldigt mycket för att beroende på var man är här så hamnar man liksom socialt på skalan. Till exempel här då. Mm. Nej, men, och vi kan översätta den här. Jag gjorde faktiskt en variant här. Som jag gjorde samma sak fast på samhällsutveckling. Opportunistnivån, det är anarki. Vi tänker så här, hur många sett så här, typ Highlander. Hur många sett Highlander-filmen? Ja, Highlander. Ja. Sen börjar vi få, för då, vad ska jag säga, de tidiga staterna, Romarriket, grekisk, eller Aten, grekiska tid och eran, där vi har en typ av feudalism. Och staten eller någon i auktoritet säger, det här ska du tro på. Det vill säga, vi har en auktoritär ställning. Sen får vi den traditionella demokratin som vi har idag. Vi är rätt resultatinriktade. Men vad är nästa grej? Jo, men det måste ju bli, Sofia hade ju en session här på morgonen om vad händer i valrörelsen 2014. Och kan vi få någon typ av nätbaserad demokrati? Hela den frågan som många idag funderar på, hur kan vi bli mer närvarande via nätet? Hur kan vi mer direkt påverka våra beslut? Och sen är frågan, vad kommer här uppe? När det gäller liksom styra länder, är vi så immersiva så allting bara reagerar av sig själv? Eller vad händer där? Så det är rätt spännande frågor.
Och vi kan jobba med också med den här utifrån ett perspektiv, alltså personligt perspektiv. Där vi här nere, opportunisterna, det kanske är piraterna i Somalia. Man hugger det man får tag på fort, annars välter man ihjäl i princip. Vi har de här tidiga liksom, jägarsamhällena, krigarsamhällena där man liksom starka vinner helt enkelt. Och sen börjar vi, så har vi folk som standardiserade, vad säger jag. Man gör sitt jobb, man får betalt och sen går man hem och det är inte så mycket mer med det. Man gillar regler, man gillar liksom, att jobba 8-5, man gillar att det är en stabil arbetsplats. Man gillar att livet går sin jämna lunk, inga överraskningar och så vidare. Tittar vi på optimerad, ja, vad händer då? Jo, vi ska ju karriär, vi ska vara lyckade. Vi ska ha vårt sköna hem. Vi ska ha den perfekta partnern. Vi ska ha barn som är ju bäst av alla, bäst barn av bekantskapskretsen. Vi ska ha lyxsemestrar till spännande resmål. Vi ska ha skogspromenader, vi ska ha vänner, middagar, levande ljus med vännerna och så vidare. Vi ska vara superlyckade. Men jag tycker att om man läser mycket av kvällstidningarna så kommer det här fram hela tiden, här stressen över att man inte är superlyckad. Jag ska säga, jag kommer inte hem till mig, det är rätt dammigt i hörnen. Och sen nätverksbaserade, och det är väl det vi börjar komma in på lite grann. Vi baserar våra liv på nätet, vi har mycket relationer. Vi optimerar och har försöker leta efter en meningsfullhet kanske på ett annat sätt än de som jagar den här optimerade lyckan på ett eller annat sätt. Och sen är frågan, vad kommer upp här då? Vad blir vi där som människor när vi nästan blir så här förutsägande? Hur utvecklas vi då? Ja, fast eller munk på ett berg. Munk på ett berg. Men det är inte det ansvarstagande och ledande egentligen, att du leder utvecklingen. Mm. Att du tar ett ansvar, eftersom du är uppkopplad mot många som har en optimerad nivå. Sant. Så blir du en bra förebild och ledare. Ja. Och kanske den som folk väljer att följa snarast än den som står med pekpinnen. Precis. Kanske någon andra som har sitt livsmål och har sitt livsamma. Absolut. Ja, okej. Okay. Fråga modellen igen då. Ja. När vita segmenten mellan kvadranterna, är det tomt eller är de gummiband? De är mer tänkta att du ska se vad som är i kvadranterna, så det är bara att de är gummiband. Ja. Så betyder det att om du rör dig för fort i en kvadrant eller sakta, att det blir en dragkraft antingen uppåt eller neråt då? Den har jag inte tänkt på, den var jätteintressant. De kanske är gummiband. Jag antar att ni ser kvadrant. Alltså ringarna som karaktäristika för de här olika precis. Så att vi är inte optimerade om vi inte luktar för alla fyra. Mm. Men det har du helt rätt i, för då trycks man neråt. Är de drivkrafter då? Kan man drivkrafter uppåt och neråt? Ja. Hur stabil man är och hur rotad man är. Ja. Det är jätteintressant tycker jag. Jätteintressant. Det har vi inte ens tänkt på. Tack för den tanken. Gummiband. Ja, men det säger någonstans. Ni som har försökt att driva utvecklingsprojekt och sen så är resten av organisationen emot och så drar den ner. Visst, eller hur? Visst stämmer det? Ska man börja titta bara på de andra delarna? Precis, precis. Då spelar det roll hur kvadranterna, om man nu ska gå den analogin, så spelar det roll var kvadranterna ligger. Absolut, ja. Ja. Så din modell då för att utveckla den här gemenskapen och företag blir vända tankarna. Framförallt titta på kulturen och attityden. Jag tycker det genomsyrar hela den här modellen någonstans, för att det är där vi måste börja jobba. Och det är ju tankar. Precis. Vad man har som privata. Ja. Och också hela tiden alltså, hitta någonstans. För jag tror att i alla fall många har bollat det här lite grann med, så känner sina organisationer att man har inte den här tydliga, det här blir rätt tydliga steg. Det blir lätt att fokusera på just det. Men vi är här, vi ska till nästa steg. Och då blir det lätt att fokusera på alla nivåerna. Titta på ledarskap och visioner. Titta på processerna så att man får upp alla på en gång. För annars så blir det ju många organisationer att ja, men vi gör ett litet försök här. Och så gör vi ett litet försök här. Men det hänger liksom inte riktigt ihop. Så vår ambition är någonstans att få den här trycket liksom, att vi går verkligen hoppar upp till nästa nivå. Och man kan se också lite grann när man tittar på
hur utvecklas samhällen, hur utvecklas företag. Att det går inte det här att vi blir lite bättre, vi blir lite bättre, vi blir lite bättre. Och så är vi på nästa nivå och så blir vi lite bättre, så blir lite bättre. Utan det är mycket mer hopp. Man kommer till en viss nivå, det här går inte längre. Och då hoppar man upp till nästa nivå. Men det är otroligt svårt att lyckas med, åtminstone för större företag. Oftare slutar det i att man går i konkurs. Och det kan man titta på som IBM är ett av de få stora företag som har verkligen gjort den här pivoten, som har helt lyckats ta sig egentligen härifrån till hit upp. Och som ett stort, jättebra exempel. Ja. Fråga igen då, måste man byta nivå eller kan man vara lönsam på den här? Jag skulle säga så här, man kan vara lönsam under lång period, men förr eller senare så kommer det till att konkurrenterna springer om. Sen kan man säga att skulle jag tro att inom vissa sektorer där du har ta vattenverk till exempel. Jag kan säga jag är hemma hos mig. Vi har just blivit vi blev tvingade förra året att vi får inte ha vårt eget vattennät, utan vi blev piskade in i kommunens kommunala vattennät. Och jag menar, det är ju inte så där att vi här startar en startup och börjar konkurrera ut Roslagsvatten. Eller hur? Det vill säga, de kan ligga och de har i princip monopol. Samma sak om man tittar på stora delar, alltså internetoperatör, alltså som ledbandsbolag, telekom, där man i princip har monopol. Det kostar otroligt mycket att ta sig in på marknaden. Och det är sådana här grundläggande tjänster. Där tror jag att man kan ligga och vad ska jag säga, vara optimerad under väldigt lång period. Jag tror att om du är infrastruktur för där andra ska jobba, så tror jag inte att man ska liksom... Nej, det går väl förmodligen, det är nätverksbaserat och så, ja. Också, men jag tror att det är andra företag som lever om topp. Ja, jag tror också det. Och man kan ju ta som SJ. Jag hade dem med på en kurs och de pratade häromdagen, Annette Gustafsson och Tommy Tongren. Och de jobbar ju mycket med framförallt med relationerna här. Och hela tiden finns på Twitter och försöker komma ut. Men deras problem idag är ju att ledarskapet är här. Man är en nivå under, det vill säga man får inte möjlighet att få resurserna att finnas på Twitter hela dygnet runt när de kör trafik, utan man har resurser mellan 9 till 5. Det är en typisk grej, men de försöker ändå. Men där skulle jag vilja säga, har man såna här stora investeringar, lite konkurrens, då kan man ligga rätt länge, tror jag. Men förr eller senare så kommer det ju en brytning. Och det kan man ju se. Ta Televerket som blev Telia. Televerket, det var en standardiserad statlig organisation. Och sen bestämde politikerna att nej, vi skriver om hela planen. Och då tvingar man in konkurrens. Alltså blev Televerket Telia och man måste börja förändra sig. Jag tänkte att det här med infrastruktur är lite intressant att du pratade om att även ett vattenverk kan ju utveckla... Absolut. Erbjudande tjänster runt det. Om vi inte har med den här att leverera vatten så visst går det att utveckla även sådana branscher. Absolut. Men däremot så, och jag tror att man kan utvecklas genom de här stegen. Men någonstans så sker ju att man måste anpassa sig. Man kan inte bara ligga kvar, och det kan ske en långsam glidning, men i en mer konkurrensutsatta branscher, där måste man göra ett hopp upp på nästa nivå, för annars blir du utkonkurrerad och går i konkurs som Kodak, bokhandlar. Jag tänker på kärnkraftindustrin som av tradition har fått pengar från staten, och så har det varit stopp och så har de sagt att nej, ingen mer kärnkraft, och nu säger staten att okej, ni får bygga kärnkraft om ni kan finansiera det här själv. För vi kommer inte att finansiera det. Nu får ni vara stå på egna ben. Var finns de i det här och vad kommer att hända med dem? För de har ju monopol så att ja, säga. Ja, men de måste ju gå från ett standardiserat där de har tydliga regler och de får pengar. De har ett monopol till att optimera sig, för plötsligt ska de vara resultatinriktade på ett helt annat sätt.
Så de är i det är lite för hela marknaden plötsligt förändras. Ja. Från att liksom haft en trygg monopol som är finansierad, så ändras ju hela deras affärsmodell. Ja. De måste ut och konkurrera. Och då kan alltså vindkraften komma in här nu då och bara köra över dem. Ja. Inte så troligt, men... Men alltså, man kan tänka sig det, därför att de har liksom en annan struktur. Och där kan man ju säga, då börjar komma in såna här saker som ska de stå för slutförvaringen? För då kan vindkraften börja konkurrera, för där har du ingen slutförvaring. Nej. Eller till exempel. Jag hoppas ni vill prata med de här kärnkraftsleverantörerna om det här, för att jag tror att i de här två mellannivåerna, eller tre, de optimerade och nätverksbaserade, så jag tror att lite idén med att optimera det är att det är hur mycket fail får vi ha för att tjäna så mycket pengar som möjligt. Absolut. Och det kan bli lite jobbigt då om det är väldigt mycket kärnkraftshaverier innan de kommer upp till en proaktivt närvarande nivå och slutar ha det liksom. Ja. För på den standardiserade nivån så kanske man lite, det är lite Manhattan-projektet och NASA och så här liksom, jättestora, så här, skitsamma vad det kostar ungefär. Visst. Ja, och sen i USA så har man ju också börjat prata rätt mycket om att MBAs, alltså civilekonomer i princip, förstör världen. Det vill säga därför att man är så kåt på de här ekonomiska resultaten, medan du räknar inte nedsmutsning eller liksom, klimatförändringar eller de här kostnaderna som en industrialisering faktiskt ställer till. Och de måste vi börja ta hänsyn till här. Du har... Ja, fast du är ju flummig på ett väldigt, vad ska jag säga, upplyst och... Jag menar. Ja. Det blir flummigare och flummigare, ja. Den första då, kvadranten, var ju jaget, där beskrevs ju som en medvetande. Det är ju 12%. Den omedvetna delen av den spelar ju roll här. Men här när vi börjar prata om liksom, som inte kanske uttrycks här, men som finns med på den här nivån, då börjar vi prata cybernetik, vi börjar prata brain implants, vi börjar prata väldigt mycket som kommer nu, som gör att vi kan, vad ska jag säga, förstora oss själva, att vi kan nå andra nivåer än vad vi kan göra idag. Jag menar, det finns som kan säga att vi kan bara titta på det medvetna i den här modellen. Mm. Det är bra. Precis. Mattias är jätteflummig, så han har svårt för det. Jag har en superkonkret fråga då. Jag tycker det är jättespännande att jag pratade om det förut. Vad kostar det att testa? Just nu så... Hur lång tid tar det? Alltså... Just nu så, vi håller på att bygga upp det här, så kom och prata med oss. Så vi vill ju testa också och se, funkar det på företag? Liksom, är det vettigt? Och det här är ju ett process i arbete, så... Om ni tittar, vi har ju en sajt som heter disruptiveleap.com. Den här exakt i den här texten hittar ni inte där, för vi har inte lagt ut den än. För den här har vi suttit och jobbat med i veckan. Liksom. Så att vi uppdaterar ju hela tiden. Och bara så här, och det var väldigt intressant, för vi har jobbat med den här på engelska. Och så översatte jag den till svenska. Så bara så här, det här blir jätteskumt. Och så börjar vi skruva på orden igen. Liksom. Så att just nu sitter vi och bollar mellan svenska och engelska för att verkligen skruva till det. Alltså betydelserna superordentligt. Och det är rätt intressant. Tur att vi inte kan. Jag brukar göra en reflektion när det gäller ord, apropå det som du tog upp det. Om man vill att något ska funka, så ska man ha så korta och enkla ord så att en 12-åring förstår. Mm. Och allting som inte är längre än det kan vara, så att säga, akademiskt intressant, men det funkar inte. Vad jag menar med det är att om man säger det, så börjar man tänka på saker istället för att man gör något. Mm. Och det kan ju vara lite kul, liksom, hur enkla ord kan ni hitta här i den här modellen så att det stämmer, liksom, att kaskaden av associationer blir rimlig och vettig. Precis, och jag kan säga det att vi har jobbat jättemycket med det, för det här var nästan obegripligt när vi började med det. Och så här, och hitta de här enkla, så inte bara blir en massa akademisk flum. Men ni är fortfarande typ på 24-årsåldern istället för på 12-årsåldern? Det är det nog, ja. Vi får göra den animerade versionen. Oj, nu är det nästan slut. Är det någon som har mer frågor? Bara en reflektion. Jag börjar tänka så här, är det så att till och med affärsmodellerna börjar liksom sova?
Jag har hållit på med den traditionella affärsplanen. Jag har gått igenom business model canvas. Och så kommer ni med liksom ytterligare en dimension. Jättespännande. Det är liksom allting. Ja, och alltså, ni, som sagt, den här nivån förutsägande, den börjar vi ju se skott av idag. Vi börjar se små bilder, vad kan det innebära? Ja. Och har vi Sara som har gjort? Hon berättade, hon som pratade om Twitter igår, hon berättade ju att deras tjänst används att till exempel rekryterare för att kunna se vad är det företagen kommer börja söka efter. Vad är det som ligger i pipelinen? Och så upptäcker de så här, men nu börjar vi se en ökad trend av jobb inom för sig civilekonomer, bara för att ta någonting. Nu måste jag börja rycka i mina kontakter och se vilka av mina civilekonomkontakter som vill börja byta jobb så att jag kan vara förberedd när den efterfrågan kommer. Så vi börjar få en helt annan så jobba på trender och ligga före hela tiden. Så det tror jag kommer jättemycket. Tack så hemskt mycket att ni kom hit.